Nu ska jag berätta lite om Lev Vygotskij. Han var en psykolog från Ryssland. Idag är det allmänt känt att kulturen formar den kognitiva utvecklingen hos barn genom att avgöra vad och hur barn lär sig om världen. Det här kallas för en sociokulturell teori om lärande, eller en sociohistorisk teori om lärande. Och dess främsta företrädare var då Lev Vygotskij, den ryske psykologen. Han var bara 38 år när han dog av tuberkulos, och han skrev ändå under den här korta levnaden över 100 böcker och artiklar. Vygotskij ansåg att mänskliga aktiviteter äger rum i kulturella sammanhang och att de inte kan förstås utanför dessa sammanhang. En av hans centrala idéer var att mentala strukturer och processer kan spåras till samspelet mellan andra människor. Det sociala samspelet är enligt Vygotskij mer än bara en enkel påverkan på kognitiv utveckling. I själva verket så skapar det sociala samspelet kognitiva strukturer och tankeprocesser. Faktum är att Vygotskij föreställer sig utvecklingen som förvandlingen av sociala gemensamma aktiviteter till internaliserade processer. Och det här kommer vi att återkomma till. Nu ska vi gå igenom tre teman i Vygotskijs idéer som förklarar hur sociala processer formar lärande och tänkande. Vi ska prata om det individuella tänkandets sociala ursprung. Vi ska också prata om den roll kulturella redskap, särskilt språket, spelar i lärande och utveckling. Och så kommer vi att prata om den proximala utvecklingszonen. Om vi pratar lite om det individuella tänkandets sociala ursprung, det vill säga hur tanken här inne har sitt ursprung någonstans där ute i mitt samspel med de andra, så menar Vygotskij att högre mentala processer, exempelvis tänkande, skapas och samkonstrueras först i aktiviteter där barnet och en annan person eller flera andra personer deltar. Sen internaliseras de här processerna av barnet och blir en del av barnets kognitiva utveckling. Så det här sociala samspelet var alltså för Vygotskij mer än bara samspel, mer än bara påverkan. Samspelet är enligt Vygotskij ursprunget till högre mentala processer, exempelvis tänkande och problemlösning. Vygotskij menade att högre mentala processer, såsom tänkande och problemlösning, medierades av, det vill säga uppnås med hjälp av psykologiska redskap, exempelvis symboler, tecken och språk. De här psykologiska redskapen hjälper eleven att påskynda sin egen utveckling. Det kan exempelvis fungera så här. Ett barn deltar i aktiviteter med vuxna eller med andra lite mer kunniga barn. De utbyter idéer och sätt att tänka och sätt att framställa begrepp. Det kan till exempel handla om att de ritar kartor som ett sätt att framställa en plats. De här samkonstruerade idéerna, det vill säga de idéer som det här barnet skapar tillsammans med sin omgivning, internaliseras sen av barnet. Det vill säga de går från det yttre sammanhanget i relation till andra personer och in i barnet. De internaliseras av barnet. Och barns kunskap, idéer, attityder och värderingar utvecklas således genom att de tillägnar sig eller gör till sina de sätt att tänka och agera som deras kultur och deras nära och kära använder. Språket och det egocentriska talets roll. Ja, språket är då centralt för kognitiv utveckling eftersom det tillhandahåller ett sätt att uttrycka idéer och att ställa frågor. Det skapas möjligheter att använda kategorier och begrepp för tänkande. Och språket länkar också med det förflutna, eftersom vi kan läsa till exempel om vad som har hänt förr i tiden. Språket befriar oss således från den omedelbara, aktuella situationen här och nu. För genom språket kan vi prata om det som har hänt förut, och vi kan också spekulera om vad som kommer att hända i framtiden. Vygotskij fäste betydligt större vikt än Piaget vid den roll som språket och lärandet hade i den kognitiva utvecklingen. Han ansåg att tänkande är beroende av tal,
Av tänkandets resurser och av barnets sociokulturella erfarenheter. Så Vygotskij trodde helt enkelt att språket i sin egocentriska form styrde den kognitiva utvecklingen. Det betyder helt enkelt att språket var jätteviktigt för hur vi skulle utveckla vårt tänkande. Om vi tar och jämför hur Vygotskij och Piaget såg på egocentriskt tal. Ja, små barn de talar ofta för sig själva när de leker. Det kan hända både när barnen leker ensamma och när de leker i grupp. Men de talar ofta entusiastiskt och ofta utan att de egentligen samspelar med andra barn. Och det kallar då Piaget för den kollektiva monologen. Allt det tal som barn riktar till sig själv, det kallar Piaget för egocentriskt tal. Vygotskij hade en helt annan syn på barnets egocentriska tal. Han menade att det här muttrandet inte var ett tecken på omognad, utan snarare en viktig del av den kognitiva utvecklingen, genom att det stegvis förde barnet närmare självreglering, förmågan att planera, observera och styra sitt eget tänkande och problemlösning. Så i början regleras barnets beteende av att andra använder språk och andra tecken, till exempel gester. Föräldrar säger exempelvis nej när barnet sträcker sig mot ett ljus. Sen lär sig barnet att reglera andras beteende genom att använda samma språkliga redskap. Barnet säger nej till ett annat barn som försöker röra vid ljuset och imiterar ofta föräldrarnas röst, så nej. Så man kan nästan höra som förälder hur ens barn har lärt sig. Barnet börjar sedan också att använda egocentriskt tal för att reglera sitt eget beteende genom att säga nej till sig själv. Och det här nejet blir kanske liksom svagare och svagare, och till slut så kommer nejet att uttalas tyst inom barnet själv. Tyst i form av typ ett tänkande som är självreglerande. Den proximala utvecklingszonen. Ja, under varje steg i ett barns utveckling så finns det mängder av olika handlingar som barn skulle klara av ifall de bara fick lite hjälp. Det är handlingar som ligger precis på gränsen av deras förmåga. Och det de skulle behöva hjälp med är till exempel ledtrådar, påminnelser, tips, instruktioner om i vilken ordning man ska göra saker och så vidare. Så vissa problem är såklart utanför barns räckhåll. Men många olika handlingar skulle barn klara av ifall de bara fick hjälp och stöd. Och den här proximala utvecklingszonen, det är då utrymmet mellan barnets nuvarande utvecklingsnivå och den utvecklingsnivå som barnet skulle kunna nå om barnet fick vägledning, tips, handledning, påminnelser och så vidare. Antingen från vuxna eller från jämnåriga. Om vi tar och för samman Vygotskijs idéer om egocentriskt tal med Vygotskijs idéer om den proximala utvecklingszonen, vad händer då? Ja, Vygotskijs åsikter om den roll som det egocentriska talet har stämmer väl överens med idén om den proximala utvecklingszonen. Vuxna använder ofta verbalt stöd och strukturer för att hjälpa barn att lösa ett problem eller att lösa en uppgift. Den här typen av stöd kallas för kommunikativa stöttor. Och stödet kan sedan gradvis reduceras allt eftersom barnet tar ledningen. Kanske först genom att ge signalerna i form av egocentriskt tal och sen som inre tal. Så att barnet kommer alltså att klara av att ta sig längre fram i den proximala utvecklingszonen genom verbalt stöd från vuxna. Sen gör de om det här verbala stödet från vuxna till egocentriskt tal och sen till inre tal, som man då skulle kunna kalla för tänkande. Och det är hur Vygotskij får ihop tanken om egocentriskt tal och utvecklingszonen. Om vi då tar och tittar på skillnader i Piagets och Vygotskijs tankar om lärandet och utvecklingens roll. Ja, Piaget definierar utveckling som en aktiv konstruktion av kunskap. Och han definierar lärande som att passivt bilda associationer, scheman till exempel. Så
Piaget intresserade sig för konstruktion av kunskap och ansåg att kognitiv utveckling måste komma före lärande. Alltså kognitiv utveckling måste komma före lärande, menade Piaget. Han menade att barnet måste vara kognitivt redo för att kunna lära sig. Vygotsky menade tvärtom att lärande leder till utveckling, det vill säga att lärande kommer före utveckling. Piaget menade att utveckling kommer före lärande, Vygotsky menade att lärande kommer före utveckling. Vygotsky menar att lärande är en aktiv process som inte behöver vänta på andra processer för att bli redo. Han menade att lärande var ett redskap i utveckling. Och lärande för utveckling till högre nivåer och social interaktion är centralt för lärande. Den här idén om att lärande för utveckling till högre nivåer, det innebär att andra människor, inklusive lärare, spelar en väldigt viktig roll i kognitiv utveckling. Ja, det finns också begränsningar i Vygotskys teori. En del forskare menar att Vygotsky gick för långt i sin förklaring av att allt lärande kommer ifrån ett kulturellt och socialt sammanhang. Det finns då modern forskning som visar till exempel att det faktum att barn förstår att om man lägger till så ökar mängden. Och det är sånt som man har då kunnat visa i laborativa studier. Och det har liksom inte riktigt Vygotsky någon förklaring på. En annan brist som är lite tragisk i Vygotskys fall, det är att han dog ung. Han blev ju bara 38 år. Och mycket i hans teori var egentligen ofärdigt vid hans död. Och andra teoretiker och forskare har tolkat Vygotsky. Det hade ju varit himla käckt om man hade fått leva 50 år till och kunna bygga färdigt sin teori. Nu kan man då kritisera Vygotskys teori för att vara en samling lösa idéer som inte riktigt har bakats ihop. Men gud, vilket inflytande Vygotskys teorier har haft. Avslutningsvis skulle jag vilja ställa några frågor. Fundera lite nu. Stanna upp. Sätt dig framför ett tomt papper. Fundera lite på vad är det som är centralt hos Piaget. Fundera sen på vad är det som är centralt med Vygotsky. Och förklara de här skillnaderna mellan dem med egna ord. Sammanfatta det centrala i Piaget med egna ord. Sammanfatta det centrala i Vygotsky med egna ord. Och sammanfatta skillnaderna mellan Vygotsky och Piaget med egna ord. Om du lär dig Vygotsky och Piaget så ska du se att du kommer kunna använda Piaget och Vygotsky för att förstå jättemycket som händer i skolan. Och jättemycket som händer när du själv lyssnar på föreläsningar. Man kan använda Piaget och Vygotsky för att förstå sig på världen. Så lägg lite tid på att verkligen förstå Piaget och Vygotsky. Kör inte bara något sådär litet tentaplugg där du hamnar in fyra viktiga punkter och sen så glömmer du av dem efter hemtentan. Lär dig Piaget och Vygotsky. Handen på hjärtat nu. Hur går det egentligen? Det här med att titta på YouTube-klipp. Tidigare har jag gett dig rådet att sitta vid ett skrivbord eller matbord eller någonting. Lyssna aktiv, föra anteckningar. Och jag står fast vid de råden. Det är så lätt att man lutar sig tillbaka i soffan med paddan eller datorn i knät och så sitter man, eller snarare halvligger kanske, och kollar på klipp efter klipp som om den tid man lägger på att kolla på klippen på något sätt skulle vara förenat med lärande. Så är det inte. Lärande är i högsta grad en kvalitativ process, inte en kvantitativ. Så mitt förslag är att kolla inte på mer klipp i rad än vad du klarar av. Ta sen en promenad, gå och lägg dig, ta en kopp kaffe, snacka med en kompis eller gör något annat. Och sen kan du kolla på några klipp igen.